Stefan Jonasson har tävlat i TV förut. Men det var för 7 år sedan. Och då var han inte riktigt sig själv. Från Jerry Lee blev han sen Boppin' Steve och åkte på turné över hela världen. Han spelade på motorträffar och träffade likasinnade. Men Stefan var inte nöjd. Han ville föra ut rock'n'rollen till danspubliken. Förra året började missionen med den nya upplagan av The Playtones. En lastbilschaufför, en montör, en musiklärare, en produktionsledare och en IT-lärare. Nu drömmer killarna från Kallinge om att få spela med den riktige Jerry Lee. Fast först ska de få hela Strängnäs att svänga.